Hur långt har du kommit på den här vägen nu? Jag har kommit 12 000 nästan. Ska jag ta upp de här kyrkorna som bara ligger? Ja, absolut. Gärna. Jag är kvar där jag loggade ut i det där träsket förut. Ah. Ja, jag var tvungen att lämna av lite tomma för jag hade ingen plats. Så. Ja. Oh shit, vi hade, ska vi se, Noix Gaming som har resubscribat i 10 månader i raken och skriver, skulle du någon gång kunna ladda upp koden till MM2GUIT på typ GitHub? Alltså jag hade ju kunnat lägga upp själva EXE:n. Koden i sig, det är ju såhär Game Maker-projekt, jag vet inte ens hur man gör. Jag tror man kan pusha det rakt av. Det kanske jag kan, ja. Om du bara pushar en hel mapp. Vi har aldrig pushat något annat projekt än Partybots och det hjälpte Max med att sätta upp så att... Det är bara putt. Put it out there. Putt det liksom. Men det kanske jag hade kunnat... Jag är så här mest osäker på om jag orkar göra det typ. Typ det som är skillnaden. För att det är ett jävligt lätt program, så att göra det själv hade bara tagit några sekunder. Tack för 10 månader raken. Efter 10 år av Minecraft så scrollar du med hjulet. Japp. Yep. Det är skönare ju. Ja. Det är tusen gånger skönare. Jag håller med att det är super. Så man håller på bara knapping, bong, bing, bing. Nej tack. Typ upp till 5 brukar jag klicka, sen brukar jag scrolla. Jag klickar bara ifall jag har liksom gjort en setup typ. Att det är så här, ja, jag ska göra concrete och jag måste klicka på det här för att göra just på det här sättet liksom. Då kan jag göra det. Eller om jag är typ med i en contest och jag måste ha svärdet direkt liksom. Snabbt som fan. Då klickar jag. Men... Annars så, alltså det är ju lugnt och skönt och härligt att bara scrolla istället. Och så är det mycket godare att göra det så att det blir så här. Jag behöver inte speedrunna varenda gång jag spelar spelet liksom. Jag spelar ju spelet för ja, den lugna känslan, inte för speedrunna. Så jag tycker det är nice att använda hjulet. Sinna på 90GQ. Tji! Varför Marcus inte by way shop merch? Ha det så bra! Ha det så bra! Bra. Så fort han kommer in på 90GQ igen, då är det såhär... Just det! Måste käka, du vet. Levnadsgrejer, du vet. För att överleva sånt. Vänta, vi borde starta upp musiken igen. Jag blir bara van och det blir inte intens eller jobbigt. Det är chill om man blir van. Okej. Okay. Jag tycker bara... Alltså jag kan tänka mig att typ om du behöver ofta klicka på typ... Alltså såhär 9 och 0 och de där. Så kan det bli jävligt jobbigt för handen att behöva flytta så långt. Ja. Men det kanske inte är det om man tränar upp handlederna. Och inte har svaga handleder. På grund av att man inte... Nian är så långt bort så du måste lyfta handen för att kunna... Ja, jo men exakt, det är det. Det är det som är typ det jobbiga med det egentligen. Det är typ samma sak med så här, alltså en redigeringsprogram också och sådana grejer. Alla knappar där vill ju ha så nära handen som möjligt. Så... Jag tror Premiere har för split, eller så add edit som det heter där. Då måste du typ... Control Alt K eller någonting. Alltså det är så här skitjobbig grej liksom. Mm. Tycker det är jättekonstigt att man har så långt. Hotkeys för 8-9-0. Fast 7-an måste du också fortfarande lyfta på handen. Den enda du inte typ behöver lyfta på handen är typ 5-an kanske. 6-an är typ lite för långt ifrån för att jag ska kunna dra fingret dit bara. 1-5 kan jag typ lika comfortably. Ja, jo men det är samma sak för mig. 1-5. Och en lokal Kia hoppa in i samtalet. Ja, ja fan. That is okay. Jag frågade inte ens. Då var inbjudan ändå. Nej, det är fan sant. Men, å andra sidan så sa jag förut att om man är med så får man hoppa in. Men det kanske du inte hörde heller. Hej. Lokala Kia. Tack. Hey. Ja. Ska jag ta mig till er?
Om du vill hjälpa till så kör. Jag vet inte riktigt hur man kan hjälpa till mycket mer än två pers dock. Det är typ om du fortsätter bygga fast på avstånd och så får vi åka ihop i varandra sen. Ja, vi får se. Jag kan bara följa efter. Vet du vart mitt mindställe ligger? Ja. Nej. Jag kan gå dit så kan jag hämta upp dig, för det är ganska nära där vi är just nu. Vad bra. Jag är på väg in. Ja. Eller typ, eller på väg till Minecraft. Marcus, vad menar Peppon i chatten? Vi snackade igår på streamen om att jag inte har några redigerare kvar. Och därför kommer det inga highlights på streams. Och då var det någon som frågade om Kia kunde klippa. Och då sa jag att det hade hon nog kunnat, men hon har sagt tackat nej till det, så... Nej, jag vet inte ifall jag hade åkat, men... Jag menar... Jag för mig det var det du sa då också. För jag har ju problem med att redigera video till mig själv. Men sen vet jag inte ifall det hade varit lättare att göra det för någon annan. Så jag vet inte. Vänta, är titeln fortfarande vad händer? Ja, du ändrar aldrig den. Jag tänkte om du... Vad fan? Jag trodde att du skulle ändra, varför du brukar ändra titeln. Ja, men jag tänkte, varför inte? Och sen så var spelet på Worms när du startar streamen, så du typ annonsade att du började streama med Worms. Ja, jag trodde du bytte den också. Fan, jag har nej, blivit jag byter såhär... ingenting. Jag, du brukar byta saker själv, men... Jag har börjat sluta byta spel bara för att ni brukar vara så jävla snabba. Så varje gång jag har köpt på senaste tiden så har det redan bara bytt. Och då tänkte jag såhär, ja men då får jag väl... Det hände en gång att jag bytte titel till dig i början. Nej, under hela EV-streamen och grejer så var det ju... Jag satt och bytte det också. Jo men exakt, det var därför jag sa er. För att ni båda bytt liksom. Jag tror du menar er som en... upplyftande du. Ett upplyftande du. Som en konung liksom. Så här. Man brukar säga så här. Ni och er. Ers höghet. Ja, exakt. Jag är en kung. Du är drottning Rys. Ja, vars är du då? Townsenter. Kom ner där. Okej. Det är du. Ja, du frågar en nedder om du kunde komma. Kom, nedder. Ja. Och en hund som heter Nedder och bara kom då Nedder, kom. Hej. Här är jag. Åh, just det, vi borde faktiskt ta och säga att Max har gjort en påsklek. Eller en påsk, vad säger man? Påskjakt. En påskjakt är det. Nej, glömde av ordet. Max har gjort en påskjakt på sin YouTube-kanal. Någon mod får gärna skicka ut den länken till den videon i chatten. Tänk att inte den har spelat den. Jag försökte spela den, men den gick sönder precis när jag skulle spela den, så länken fungerar inte. Och nu har han fixat den igen, så nu fungerar den igen. Jag tittade på den innan, men då skulle jag äta middag. Så jag ska fixa. Göra den efter streamen. Det är samma sak för mig. Jag kommer också göra den efter streamen. Men det var ingen som... Jo, Ogmeister där. Okej, ja. Awesome. Ogmeister duktig. Ogmeister duktig. Var är vägen? Yep. Vi ska ditåt. Apropå partybots. Jag tror ganska bestämt nu att Max har fixat så att is faktiskt är halkigt. Så det hade faktiskt varit kul att testa det också. Jag tänkte göra det igår på den andra streamen. Kanske kan testa det idag.
vi kanske kan. Vi får se om vi hinner. Alltså, vi har ganska mycket planerat för det här. Ska du bara följa den här vägen åt höger, Kia? Vänta, jag måste byta. Men typ en och en halv timme av kriminell kan ju ändå räcka. Vi kan ju köra ett uppdrag av kriminell i så fall. Kanske. Ja. Jag tror folk bara blir mer glada på extra kanalen får lite kortare avsnitt. Nu kom jag på... Eller... Jag vet inte, det, när jag tittade på streamen igår kändes som att det var lite material. Jag tänkte att om jag ändå var på väg hit hade jag kunnat ta med ännu mer material till vägen. Ja, materialet har fyllts på. Ja. Precis efter streamen fyllde jag på med 3 kyrkorssten. Bara för att det var så nära mitt ställe. Vi har första meddelandet från en tittare. Hej, min son brukar kolla massa på din YouTube-kanal så han lånar mitt Twitch-konto nu för att äntligen få se dig live. Han är 10 och bygger som en galning i Minecraft och Scrap Mechanic. Nå. Du får hälsa honom. Det är kul att höra. Och bara så att moderatorerna vet, det är okej. Så. Var det Max påskäggsjakt? För jag är ny på det. Jaha, jag svensk. Jag tror inte det var Max. Jag tror det var liksom Max som minimum. Liksom. Max har gjort en påskäggsjakt. Eller jakt där man går in på en hemsida. Som Max har gjort. Och så kollar man igenom hans videos. Och försöker hitta påskägg som finns på videon. Och så ska man klicka på dem. Och så finns det ett visst antal ägg man ska komma igenom. Så får man en surprise i slutet. Jag vet faktiskt inte vad man får i slutet. Det är väl mer äran. Ja, det är väl äran kanske. Och så brukar man inte bli skickad till en egen video ingen annan har sett. Jo, just så brukar det vara. Ja. Att man får se en video som han har spelat in för påskäggsjakten. Ja. Exakt, så man får en special video. Marcus, jobba hårdare! Jobba snabbare! Lägg ut block snabbare. Kan du säga till de där fiskarna och inte stirra på mig? Jag tycker de är jobbiga. Fiskarna, sluta! Sluta titta på honom. Bort blub, med blub. Bra. Blub, blub. Bort med. Shit, vad respektlös han är. Du blickfisk. Bort med dina ögon. Bra. Blub, blub, blub. Åh nej. Det är ett gargantempel där. Ja. Jag raidar. Den? Ja, vi kommer gå förbi den så jag får inte bygga fel här för då kommer jag inte kunna bygga rätt sen. Du kommer kunna bygga så länge du inte placerar fel block. Ja, just det. Det är ingenting fel med din placering, det kommer bara vara att du kan inte ta bort block. Ja, exakt. Så då får jag inte bygga fel. Exakt. När vi ändå ska bygga över ett hav så vill jag berätta om konstig dröm jag hade för någon dag sedan. Jag var på stranden och upptäckte ytan på något tropiskt land eller någonting. Och så fanns det massa stora sjösnäckor på stranden. Och där hittade jag en snubbe som gick runt och kollade de jättestora sjösnäckorna. Tillsammans med en stor sjöstjärna, heter det då? Havsstjärna. Ja, ni fattar. Men den såg ut som en jättestor bläckfisk. Det var en stjärna såklart. Det var asäcklig. Varför gjorde du vägen just då? Förlåt, fortsätt. Jag är besviken på er. Den bara gick efter den snubben och det är inte så mycket mer än så än att jag är ärrad av hur äcklig den sjöstjärnan såg ut. För det såg ut som en bläckfisk med armar och slemmig. Ja. Den åt inte upp mig. Men då så. Allting gott, slutet gott. Tack.
Vad försökte du göra, Ris? Jag vet inte. Jag testade bara en sak att man kunde placera blocksnabbare. Alltså jag håller bara i bara för att jag inte orkar klicka, det är hela anledningen. Men jag alltså, jag menar, det går snabbare om du går diagonalt. Ja, men det är det jag gör. Alltså att du håller in liksom två movement-knappar. Ja, det är det jag gör. Okej, för du håller mot en kant och då förlorar du lite speed. Jo, men om jag håller helt 45 grader och... Oj, whoops. Men lägg ut det! Whoops. Herregud! Det var Reese som skulle försöka få mig att hålla på. I Ultra HD 4K. Nej, 4. Fan, jag streamade inte 4K. Jag streamade inte full HD. Jag tittade på det med mina egna ögon. De är 4K. De är 4K. Okej, så om jag ställer mig typ här. Nej, vänta då. Jag måste stå typ här. Ja, men det går typ snabbare. Ja. Akta så du inte får en... En haj? Ja, i ansiktet. Som ser ut som blickfisk som heter sjöfärg. Ingen som vill ha den här, eller? Annars raidar jag. Nej, men raidar den. Heja dig. Jag hatar att gå över såna. Oh my god, i hela helvetet. Jag hatar den där. Jag hatar honom. Det var flera år sedan jag fick en sån alltså. Sist. Så blev jag helt off mitt arbete. Jag sjunker till botten. Nej, vänta. Jag la ut fel. Jag la ut fel, ja, på grund av den där jäveln. Jag hatar honom. Indiana Jones. Ja, men vi kan fixa den i framtiden. Ja, exakt, i framtiden, ja. Vi behöver ändå gå samma väg i framtiden, så ja. Fan vad jobbigt. Ja, kan inte du bara döda han så vi kan fixa våra väg? Ja. Bra. Jag var beredd men ändå blev jag rädd. Ja, exakt det jag menar. Jag var helt beredd på det. Jag visste exakt när den skulle komma. Jag vet inte fan vad det är med den. Det är just att den kopplar sig till skärmen. Alltså det är så jävla äckligt. Jag fattar inte varför Mojang vill att Minecraft ska bli läskig. Vad händer snubben i grottorna? Varför vill de att det ska bli ett skräckspel? Jag tycker det är kul. Och inte nog med det så vill de göra han söt. Ja men vad fan. Det är inte alls söt livsläskig. Jäkla Agnes, alltså det där är fan inte söt och skrämmande samtidigt. Det är bokstaven bara skrämmande. Jag ser inte något sött i den snubben som har sitt hjärta utom sin kropp. Hon borde inte tycka att kaniner är söta i alla fall. Varför borde hon inte tycka det? Men hon tycker säkert att... Ja, du menar att hon vill ha en warden i sitt rum liksom? Ja, hon hade velat ha en som husdjur, så söt i den. Ja, hon hade definitivt velat ha en axolotl. Varför det? Nej. De är för söta för henne. Katan är ett djur är för söt för en själv liksom. Ja. Åh, oh, just det. Vi kan inte ens slå sönder ett jävla träd. 2 minuter! Fan, skit i det här trädet. Jag kör på andra sidan. Okej, lycka till. Gå till andra typ sidan. Gå och mina, hitta järn, göra en kink och mjölka en ko och sen bli av med effekten. Ja, det här måste jag göra railroaden under trädet. Ja, okej, nu har vi gått rakt in i väggar och det är 2 minuter kvar. Hitta en kosa. Har vi explosioner eller någonting? Har vi dynamit? Kink? Vadå explosion, dynamit? Har du ingen sten på dig? Eller jag menar dynamit? Eller iron? Vad är det jag frågar efter? Du kan inte fråga mig om samma sak. Där finns jag iron. Explosion, dynamit eller något? Explosion, dynamiten? Ja. Men har vi bara en random kosa någonstans? Nej, men hur ska du mjölka kon utan en hink? Jag har hittat ett sätt. Men hur ska du bara
Okej, okay, men ska vi ta... Hur ska vi hugga det där då, ifall vi inte kan hugga någonting? Vi kan räkna. Har ni en ändekista någonstans? God morgon, Nikita. Jag har ju en hink! Jag har en hink! Har du en hink på dig? Men då behöver vi bara en jävla kossjävel som står ensam här ute någonstans. Cool. Jag kan inte ta bort min säng! Min jävla säng, 40 sekunder. Hallå, kossa! Var finns du någonstans? Hitta en gris. Kan jag äta bär? Man kan äta bär. Kan man mjölka en ko? Eller jag menar, ja, kan, det kan, man. Kan man mjölka en gris? Skulle man inte rekommendera det? Alltså man kan ju testa det. Ja. Du märker vad... Ja, ja, det är 22 sekunder kvar. Jag tänker bara stå vid min säng tills jag kan hugga sönder. Oj, nu fick jag golv. Dolphins ha. Grace. Nu är jag snabbig. Har ni någonsin... druckit grismjölk? Det låter lite grisigt faktiskt. Mm-hmm. Faktiskt inte. Så, nu kan jag slå bort min jävla säng. Åh, jag hittade en ko! Ja, det är besked nu. Att... Du kan lika gärna mjölka den så vi har mjölk i framtiden. Men alltså, jag... varje gång vi dricker mjölk så måste vi väl dricka en hel hink. Ja. Hade vi inte bara kunnat ta liksom en sippe var? Alltså det känns ju inte som att så här, ah, ska jag ta lite medicin mot det här viruset så behöver jag inte bara en spruta eller en tablett, utan jag måste bokstavligen dricka en hel hink av liksom medicinen. Ja, men... Kan du flyga dit bort och ta bort den där biten jag satt fel? Jag? Ja. Varför kan inte ris göra det? För du blev designerad ta bort skitare. Men det var inte det bästa namnet för... Det är mitt favoritjobb. jag gillar att du satte fel specifikt över templet. Du brukar inte sätta fel. Ta bort skitare. Nej, jag fick tillbaka den! Nej, men vad... Ja, Reese, du har fått jobbet. Eller kan du dricka en hink med vatten? Eller ja, men... lava? Eller filmjölk? Jag kom på fel mjölk innan mjölk. Ja, men jag tog bort den. Jag tog bort pucken. Men... Nikita undrar vad det här är för väg. Den här vägen är den vägen som kommer leda till den bästa staden i hela världen. Så man kallar det för världens väg. Så mycket bättre än Kurma. Så mycket bättre än... Ja, praktiskt taget allt. Så jag vill inte nämna allting det är bättre. Vad kaxig. Jag är inte kaxig, jag är bara ärlig. Kan man mjölka hästar? Ja, man vill att de ska vara lite sura på det. Blir det surmjölk då? Ja. Det blir det. Alla gardianer är dödad. Kurma är bäst. Ja, alltså, du kommer se med den här staden. Om ett år så kommer du se att den här staden är sjukt mycket bättre än Kurma. Eller, The stats race is on, kan jag säga. Jag kommer bo i Marcus stad. Man kan inte bo i min stad. Men jag... Jaha. Kommer du bo i en stad man inte kan... Vadå, varför får man inte bo i din stad? Alltså man kommer säkert kunna bo i den i framtiden. Man kommer inte kunna bo i den i början. För att jag vill ju vara den som formar den. Och ifall jag låter andra folk vara den. Ja, men i framtiden kommer jag bo i den. Sen stad man inte kan bo i den. Du, Nikita, så kan du inte säga. Det blir inte en sämre stad bara för att det är en enda person som bor där. Å andra sidan kan du sälja en jättedyr lägenhet för att... Exakt, den enda som får bo är Elias. För han har ju köpt liksom världens dyraste lägenhet. Åh, jag hittar ko! Nu ska jag dricka ko. Dricka ko? Ja. Nej. Så, nu kommer jag tillbaka.
Vilka koordinater är ni på? Många koordinater. Jag är på Guardian-koordinaten. Ja, men säg koordinater. Koordinater. Men siffror! Koordinatorsiffror. Ska jag säga siffror? Ja. Siffror. Men ett, säg... 1, 2, 3, klicka 4. På F3. Kolla vad er så fäta. Tack. Godnatt igen. Ligger där. Vart har vi den där grejen så jag kan... Här ska vi se. Addemannen 1 har resubscribat i 43 månader i raken. Då skriver dab. Yep, dabs och sånt. Wow. Ej, vi är min första ön! Det här var den första ön jag hade som consideration när jag letade efter ön. Oh. Heja! Wow! Vi kom hit. Jag tror du blev jättehypad över en jättemesig grej. Men, ja! Men brons. Jag hittade kussor som var närmare kussorna jag hittade. Som var precis bakom templet. Det är ju en spin-off på Kuruma till Kusuma. Jag... Tänk, vi hade varit framme nu om jag valde den här stan. Eller den här. Ja. Nu kommer vi istället bara köra rakt igenom den. Varför vill du inte vara i denna stan? Alltså det här stället var motbjudande. Eller jag menar inbjudande. Va? Det var inbjudande. Det var anledningen till varför jag inte ville bo här. Nej, men det var inbjudande. Men det har bara två intressanta grejer. Och det var bokstavligen de två kullarna precis här. Annars är resten platt. Och två olika biomes i varandra. Och det ser inte bra ut. Bokstavligen delas där. Så du kommer märka att det är världens shitställe och ingen vill bo här egentligen. Ja. Jag vill bo här nu. För att bevisa mig. En halvstack med svamp? Vänta. Vi har så mycket subscribers på Twitch just nu. Eller jag har så mycket subscribers på Twitch just nu. Att någon tog fel på subantalet och trodde att viewersna var subscriptions och skrev 400, let's go! Åh, vad kul! Så fort de här subscribersna går ner igen, bara för att alla kom typ på en dag, så om typ 2 veckor eller någonting, då kommer ju de vara nere på ganska lågt igen. Vid det laget, då gör vi en ny evighetsstream så att de håller sig uppe. Va? Men då blir det en gång i månaden. Nej, vadå? Det är inte så matte fungerar. Eller, ja, det går jag med på evighetsstream. Jävlar, alltså det här stället var riktigt coolt faktiskt, tycker jag. By the way, du har grävt helt fel. Men... Nej, det har jag inte gjort. Har du inte? Du ska vara på minus 202. 2202? Ja, du har grävt fel. Va? Men det är ju rätt. Vänta, du grävde ju där förut. Ja, du har bara inte tagit bort den här pelan. Ja, jag når ju inte. Ja, men då har du grävt rätt. För ja. Du grävde åt sidan för att kolla på mig, I guess. Och då trodde jag att det var där du hade grävt. Ja, exakt. Det var så jag... Zoom. Det här var coolt att ha en hamn inne i det stället. Det gapet liksom. Vad fan är du i vägen? Du är i vägen. Jag vill vara vägen. Du ska inte vara i vägen. Kossa. Här är kossa ju. Var det kossa mu som fyllde på inkan? Au! Här är det. Nej, skratt. Det var inte haha! Men Ris, du tog min plats!
Nu tog kossan platsen. Vad ska vi göra om detta då? Den här kossan kan ju inte vara här. Ska vi döda honom? Åh, fysiken var på inte där och ser bättre ut. Nu har hans kropp klämd mellan två klossar. Nice. Hur långt har vi kommit? Den snära enderkista? Nej. Jag hade ju en sån på mig, men sen la jag undan den eller någonting. Vad fan gjorde jag med den? Nej just det, jag hade inte en med mig i vägbygget. Jag hade det bara med mig till ön. Så länge vi kommer fram så finns det en enderkista här. Nice. Men då så. Då vill jag fram. Är vi framme snart? Är vi framme snart? Ja, jag byggde fel. Är det någon som tar hand om felbyggningar här? Nej, sov. Ska jag sova? Ja. Är det väl inte bättre att jag bygger vidare och så sover man honom? Varför la du ut en kloss innan en annan kloss? För att om jag inte lägger ut en kloss kan jag inte lägga ut nästa kloss. Ett till hav. Jag ser ingenting. Det är för mörkt. Det är så jävla mörkt. Vad fan, varför sover ingen? Jag sov. Ja! Åh, jag vill också. Alla ägg är nu hittade. Vad hittar du i slutet? Eller nej, ska vojla inte. Vilka ägg hittar du? Åh, den gula, den gråa. Fast alla ägg är ju samma. Jag vet inte. Jag menar mer vad han hittar i slutet. Men det ska jag inte säga. Ja, men berätta inte här. Nej, så. Spänning. Berätta inte. Nej, min elitröj är nästan sönder. Varför lagar jag inte den? Det låter som ett du-problem. Gidos hittade bara ägggulan, inte själva ägget. Det är fan bra lyckat. Hej. Hej! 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 Nu får jag köra en liten speed boost. Bryn sträcker ut rumpan till ytvärlden. Yep. Han visar att han är villig och glad. Oh. Det är hemligheter i slutet. Oh. Då borde alla gå in på Maxbox YouTube-kanal. Ja, exakt. Någon mod får skicka länken igen. Maxbox har en påskjakt. Han kanske ger ut koden till ert spel. Jag hoppas att han gör det, för att då tror jag hela vår infrastruktur breakas. Infrastruktur. Tänk om han scammar. Vi har så mycket infrastruktur och den infrastrukturen breakar. Men vad är infrastruktur viktigt? Ja. Vår. Nej, det låter så här. Ja, varför låter det som om du har någonting i munnen? För jag ser inte riktigt och jag är arg för jag har något i munnen. Hattigt om man har någonting i munnen så man blir arg. Det här är ny terräng, tror jag. Eftersom det här är en transportväg. Eftersom det här är en transportväg så kommer ju egentligen alla ställen på vägen dit bort också kunna vara, alltså typ fabriker och sånt hade kunnat frakta direkt in på detta spåret. Så ska vi frakta någonting till kärnkraftverket, ja då kan man ju använda det här spåret också för det. Eller ska man frakta någonting till den nya staden så kan man använda biomsen i mitten för det. Jag har faktiskt inte ens tänkt på. Ja. Eller vad? Ja. Exakt. Det här finns ju ice spikes till exempel. Så behöver vi is till staden. Kan vi hugga det här och så kan vi bygga på en liten grej som gör att man kan koppla på allting. Ja, nu är jag slut på så här. Lägg ut den då. Ta den. En workbench. Boom, boom. Sen behöver vi all sten. Vad tog du is vägen? Jag vet inte, men du står i vägen. Varför det? Jag vill lägga ut min grej. Jag har för mycket sten.
ner en. Det låter som att Reese typ är på väg hit. Ja, jag hör någonting. Han leker. Det är lugnt. Det är som vanligt alltså. Han är för ovuxen för oss och han kan fortsätta leka. Ja, exakt. Vi är så jävla vuxna av oss. Att... Ja. Infrastruktur, företag och pengar. Han borde lära sig av oss liksom. Kolla, jag kommer se en sån här. Du har inte en båt. Nej, men... Det var en room. Bröv, bröv. Nej, jag är vuxen. Pengastatistik. Stock market, glöm inte den. Ja. Aktier, NFT, det är jag vuxen, va? Ja. Krypto. Ja, min krypto. Oj, min bitcoin har gått över 1 miljon. Oj. Jag en gång en liten bitcoin, ja en bitcoin. Han bodde digitalt och bitcoin hette han. Han ville bara vara med i en blockchain, med i en blockchain. Ja, det hette han. Eller vad? Vuxen och sånt. Väldigt extrem vuxna och sånt. Mm. Ja, F1, Marre. Ja, Formel 1, exakt. Det är väldigt vuxet det också. Ja. Formel 1, ja. Och Mercedes. Mm. Är det så man säger det? Ja, eller vad? Ferrari Humrar. Och tomatsoppa. Spenat. Operor. Ja, ni bruna ägg. Jag tror få fattar det vuxna vi är nu. Ja. Detta känns som att sitta i samma soffa som ris. Eklunna tycker jag är vuxen. Tack. Mm. Broccoli, just det, exakt. Ja. Om man inte äter broccoli blir man inte vuxen. Så glöm mycket inte broccoli. De där ärtorna. Ärtor. Praliner. Kanin. Ja, pralin. Kaniner, det är väldigt vuxet. Kaniner. Oj. Hej. Jag ska att det kommer upp en fackla varje gång jag har slut på en stack så att det indikerar en lysande indikator. Ja. Vad fan gör du, Kea? Vad fan är det som händer? Jag har inte huggt fel någonstans. Jag ser det som att jag har huggt fel här. Så åker man rakt igenom en is. Alltså, det här är... Det här är fan chillig. Det här kimmet med så här, åka igenom alla biomer bara på den här resan liksom. Ja. Mm. Nej, du har alltid sett facklor på vänster sida. Så ska du byta till högra sidan. Va? Nej, jag har gjort det random. Vem är det så jävla dålig på att sätta ut? Du har ju huggt sönder hur jävla mycket skit som helst. Det ser ju inte fint ut. Är du dum eller? Jag är ju vuxen här. Ja, det är förlåt. Du kan inte göra något fel om du är vuxen. Du gräver fel mycket. Ja, ja. Ja. Och där gräver hon fel igen. Hon gräver ju hur fel som helst. Jag är vuxen. Du gör fortfarande kan... fel, Kia. Ja, ja. Ni är så kringen. Fan har hänt här? Det är typ inte ens en pelare kvar. Det. Jag är vuxen. Jag kan sånt här. I'm an adult! Mm.
Vad är det för väg för byggs? Den här vägen som byggs just nu är världens väg. Den här världen, eller den här vägen. Den här är min. Den här vägen åker till världens bästa stad. Ja. Tusen gånger bättre än Kurma. Tusen gånger bättre än Notre Dame. Eller Equanero. Nej, varför heter den? Eraton. Tusen gånger bättre än Eraton. Tusen gånger bättre än Notre Dame också. Tusen gånger bättre än Snowland. Vad sa du? I alla fall Gold Kid-delen av Snowland. Okej. Okay. Kommer Matti och säger att Eraton är bäst. Ja, du. Vet du vad vi har i min stad? Elytron. Hej! Hej, var står? Marcus Ries dödade mig. Hur kan du snacka då? Va? Hur kan du snacka då om du dör? Bäna honom bara. Ta Bobby. Jävla clean den här var det, som att någon ändrade en grepp. Tack. Kände uttittad. Nu regnar det. Så Bobbe! Vad fan, jag gjorde fel! Vart har... Okej, det var redan klart innan han säger. Slösade mig faktiskt. Så skulle du klaga på mig. Inget ljus! Klagade. Jag hade inte klagat innan det var redan färdigklagat. Va? Nej. Du hade inte klagat innan det blev fixat. Marra i Notre Dame är en väldigt dålig parodi för ringaren i Notre Dame. Den enkel är Double Ray då, enkel. Folk brukar tro att ha två railroads gör bra nytta liksom, att det är coolare och sånt. Och de mår rätt om att det är coolare, men det gör inte bättre nytta. Ja. Kolla Kia där borta. Det ska jag hugga dem. Snöar det på vägen precis nu? Nej, ja. Nej, du såg i synen. Det är Oskar! Jag såg i snö. Såg så det bara vina, okej. Okay. Det är bara fattigt om man har en. Vet du, det här kommer vara den längsta railroaden på hela servern. Det kommer också vara den längsta. Den kommer vara 25 000 block. Jag tror inte det finns någon som är. Mer än 25 000. Nej, är det en hund som dödar en räv? Nej! Den är vit! Ja, den dödar inte. Så. Jag såg en räv med en blå svans och vit kropp. Du, Matte, du kan inte säga att den här vägen är fattig när Eraton är så fattigt att det inte ens har råd med railroads. Liksom, och måste skapa sitt helt egna railroad-system och uppfinna ett nytt för att ha råd med det. Det slutar väl med att det systemet inte ens funkade? Jag tror det Eller det fungerar väl? Det som Lind gjorde alltså. Vänta, pajar Lind-system? Jag tror det var paj när någon snackade om det, så han var tvungen att lägga till ännu mer rails eller något. Jag vet inte hur det fungerar prima, men... Det är ju jävligt kul ifall det inte fungerar också. Det är Lind som har byggt det. Kolla, Matta har inte ens någonting att säga. Jag kan inte säga emot det för att han vet att det är sant. Plus att han vet också att det är jag som ger han typ 90% av hans inkomst. Snackar han skit om mig kan jag bara sluta köpa hans butik och så förlorar han 90% av sin inkomst. Let's go. Jag kommer istället ta och frakta in alla varor från Snowland. Let's go. Eller va? Vad ojer jag till? Vad mer kan man skicka blick där på hästar? Inte mig.
Vi har Brick Beast som har resubscribat 3 månader i raken och skriver: har du tänkt köra lite Skywalker-saga någon gång? Jag gissar på förmodligen inte. Det är inte riktigt min grej. Jag tycker faktiskt att jag tycker cutscene i spelet är askul. Men jag hade typ hellre kollat på en cinematic där det bara var alla cutscenes ihopklippta. Precis som jag gjorde med The Last of Us också. För jag hatar skräck, men jag tycker The Last of Us har en skitbra story. Så jag kollade på en cinematic-version där det bara var alla cutscenes ihopklippta med varandra. Så jag slapp se gameplayet och bara såg filmen helt enkelt. Det såg ju som en film. Lite så, men just nu är Robban min stora inkomst. Han har köpt saker för typ 700. What the hell? Så behöver vi inte det? Okej. Ja, jag tänkte bara så här vara lite fredlig liksom. Men okej, om du inte behöver mig längre, då behöver jag väl inte köpa någonting från dig längre. Snipers. Vad har hänt med lilla Targenia? Targenia säljer ju saker dyrare än vad Matte gör. Så Matte har typ tagit marknaden av billighet. Oj. Han är Lidl-versionen liksom. Ja, exakt. Samma produkt fast Lidl Edition liksom. Tagit marknaden med stånd. Tagit marknaden med stånd, vad är det? Vilket du hade kunnat säga så om det var stånd han, alltså det var ett stånd han hade ställt ut. Så förut, innan han faktiskt hade ett liksom ställe, så hade han ju stånd ute utanför sin byggnad. Då hade han kunnat säga att han tog marknaden med stånd. Måste jag gräva själv? Vad var det här? Vart är alla arbetare? Hör man inte stoppat käften full och grejer? Vilket arbetare får inte betalt. Hallå, får jag betalt för detta? Får funktionärer betalt eller? Nej, exakt. Det är samma sak. Vad är funktionärer? Jag har ingen pensionär. Nej, inte en pensionär. Funktionär. Kallar du mig gammal? Jag blev kallad för gammal. Var inte du bara extrem vuxen? Aktier och sånt. Bästa sätt att säga att man är extra vuxen är att man leker med stora pinnar istället för små. Jag kom precis på att det kan låta hur fel som helst. Det var inte alls så jag menar. Jag menar inte någonting sånt överhuvudtaget. Jag bokstavligen tyckte det var kul att jag lekte med pinnar när jag var liten. Och så tyckte jag det var kul att säga att man lekte med större pinnar när man var stor. Jag menar bokstavligen större pinnar, alltså träd. Inte någonting annat. Ta inte det som någonting annat. Direkt efter jag sa det så kom jag på att det kunde tolkas helt fel. Clip it, ship it. Stackars man. Okej, jag börjar med sitt reload-skratt igen. Nej. Kia skratt reloader. Det låter som på den där Matrix-filmen. Ja. Alla filmer på den tiden heter Reloaded på ett sätt eller annat. Så det blir evighetsstream med helgen då? Jag vet inte om du kommer hinna skratta klart tills dess. Nej, jag gjorde det som att det var meningen att man skulle gå upp på vägen, men ner. Big red. Big. Oj. Big inte fel. Ja, vad kör du då? Du är flera mil bort. Jävlar, vilken rak väg va? Ja, Marcus, ser du mig? Du kan se mig här borta. Hej, hej. Marcus, har du extra lite med dig? Nej.
Men jag använder inte ens min lytra, den är helt full på den. Eller va? Jag går ju hela vägen så jag inte flyger någonting. Min lytra är nästan helt trasig. Vem fan har lämnat ett träd här helt avhugget? För fan för den. Ja, vem? Nubbe. Nu gräver vi i alla fall på rätt ställe. Oj. Ja, allting har blivit väldigt rätt sen Kia började bli bakom mig. Va? Så du vill ha mig här bak, inte där fram? Ja. Aj, vad fan, det var långt ner ju. Ja, det låter som ett du-problem. Inte ett jobb. Hallå, kom upp till mig. Bra. Jävlar, där var det står nu. Läskigt. Shit, vad läskigt du är, Ris. Hej då, Ris. Här är det ganska långt ner. Alltså man kan ju bokstavligen typ se helvetet där nere. Det var ganska coolt där. Jag kom ner. Men min elytra är nästan död. Men sluta det, du behöver inte komma upp. Han frågar bara om man kommer ner. Det var ganska coolt där nere. Ja, men jag vågar. Vill du ta en titt här? Nej. Nu dör någon. Vad hände? Nej, jag dör inte. Eller jag nästan. Kommer det här vara den första vägen vi bygger där ingen dör? Det tror jag. Jävlar, jag såg någon i en fartåre åka förbi. Visste inte att det var så trafikerat ute i filmen. Att man inte kan hålla vägreglerna för bilbåtar. För bilbåtar, ja, exakt. Ja. Älskar bilbåtar. Jag har faktiskt båtdörrkort på Kante SMP. Ja, det var inte alls jag som höll i det. Det känns ju lite skammig. Va? Jag vet inte vad du snackar om. Vi tjänar inte pengar på det. Eller, men alltså. Kian behöver hjälp där. Ja. Vad fan, vart är min fixare av fixning? Jag är ingen fixare. Ja, men, jo, men du rättar inte mig här. Jag gjorde fel och du fixar inte. Jaha, så du vill hellre ha en fixare än en kastare. Vart är kastaren? Jag åker ju rakt in i träd här. Är du blind? Fixmakaren, vart är den? Ringar den i Notre Dame? Vart är den någonstans? Marre i Notre Dame, eller vad var det du sa? Ja, Marre i Notre Dame, vad är det någonstans? Varför står du på träd? Jag står väl på träd när jag vill. Ja, nu är det slut igen. Bygg då. Jag tar en kaffepaus just nu. Ja, men ge mig ett sten då. Jag vill... Oj, mina ben var knäckta. Jag glömde knäcka tillbaks dem innan. Okej, vänta. Här har vi en workbench. Och här har vi stenen. Ja, det fanns lite stenen. Behöver du en kylker? Här är en kylker. Ja, det var inte alls jag som slängde i stenen i stenen. Jag slänger skiten i samma kylker som jag tar ifrån. Men du får ju mer sådana än vad du craftar i en sån här. Ja, men jag fyller bara mitt inventory med slabs så mycket det får plats. Och sen tar jag slut på dem och så vidare. Helt enkelt. Ah. Så it's lugnt liksom på ett easier plan liksom. Av understanding. Mm, ja, jag håller med. Oj, du sprutar en sten. Japp. Jag kan inte hoppa... Panik, ser du? Vad högg du med yxan innan du högg med den, Gris? Vänta, hugg han med yxan innan han högg med den? Ja, jag såg honom ta sönder ett block innan han högg på blocket.
pro-gamer. Så kan det gå. Om man är snabb. Mm. Okej, det är ingen som gräver här framme. Vad sa du, mamma? Om du vill, men gräv fram här. Känner du dig? Men jag sa högt. Gräv. In här. Ja, men... Han har byggt vidare vägen. Vad är det här för jävla skit? Ja, det här är alternativ byggning. Alternativ byggning. Du ska på den där nivån skulle bygga 3. Ja, men... Nu är jag här, hej. Jag är fylld av steniga godheter. Marit. Exakt. Aj. Jag ser ingenting. Kanonsten. Mm. Tappa inte eran sten. Det kan gå fel. Det var en gång som min storebror i verkligheten praktiserade som någon vaktmästare eller någonting. Och han skulle gå på en stentrappa som har suttit där i typ, jag menar, förmodligen 50 år. Mm. Är du, man kan inte gå här. Okay. Ja, tack. Han lyckades knäcka den trappan. Den trappan gick sönder. Han knäckte en trappa? Av sten. Kia goes, varsågod, ta varsitt Reddit-kaos-material. Jag kan inte se någonting kappa i vägen. Bort med dig, Ris. Kappa? Ska vi få en kappa i chatten? Vad är det? Jag hör att du är väldigt... Kolla, vi får kappor i chatten. Någon vi gjorde för första gången. Först någon skrev vad en kappa. Wow. Oh, jag gör din chatt 100% mer aktiv. 100%. Bra, Ris. Gör ditt jobb. Ja, så sätt vi kan veta hur att... eller sätt vi kan göra att fler kommer hit, att det märks att fler är här. Det är bara att säga till folk, spamma i chatt som en hel. Ja, spamma i med oss. Jag spammar bara. Jag har sagt, spamma i med oss. Vi vill ha er här. Något sånt här, de rösten. Och kolla vad chatten är aktiv. Fan vad populär jag är. Nu känner jag mig känd. Nice. Heja dig. Heja mig. Allt är min. Vad bra du är. Ja, nu känner jag mig bra. Har inte du en spade, Kia? Jo, men... Är inte den kaninen din nu? Jo, jag har en kanin i mig. Förmodligen så var det min i mig. Nice. Vadå, säger du att du också vill ha emotes? Mm. Stackare. Någon frågar så varit med på nytt GQ längst. Ja, det är ju Mark. Jag skapar ju nytt GQ, så jag tror jag har varit med ganska länge. Annars har jag varit inne längre än vad Ris har varit inne. Så jag är näst äldst i detta samtalet. I Minecraft-dollar. Mm. Aktier och sånt. Ja. Fishcoin. Eller inte fishcoin. Men hallå, jag ser ingen king. Kia, det är stenhårt i din rygg. Ah. Varför var det stenhårt i min rygg? För att det är sten i din rygg. Det är stenhårt. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Ha ha. Om det är en norrlänning, en skåning och en göteborgsk. Det är sikor. Det är sikor. Låt oss börja med ett dåligt skämt. Jag ska bara mäta min stock.
Mm. Det gör vi alla någon gång. Ja, men min pappa gör det hela tiden på sitt jobb. Min med. Mm. Jag mäter min tumstock. Ja. Ska du kolla om den är en tum eller vad? Nej, jag ska kolla om den är en tum eller en stock. Nej. Varför heter tumstock? Tumstock? Den är inte tum. Eller är den? Den mäter i tum förut mätte man saker i det mätningssättet. Men den är dum. Det är min matematik idag. Folk använder fortfarande inches, typ. Länder. Mm. Vad använder du fortfarande för skärmar? För att vet du hur stora skärmar? Jo. Ja, man fattar aldrig vad de menar, men man inbillar sig att man vet. Min skärm är 27 tum. Mm. Min är 23 fot. Mm. Alltid önskat sig en sån. Min är 45 armar. Jävlar. Det var så många personer för dem att mäta den skärmen. Det är så här projektet ut liksom. Akta, den knäpper där. Jag kan inte han flytta sig. Han är efter mig. Han blir kräppes till frukost. Nej, jag säger inte kräpps. Nej, jag hatar min nixning. Nej, jag känner mig låg. Men! Nej! Nej, vad fan. Jag hade en skelett som tittar på mig. Hur fan kan en skelett ens kolla? Han har inga ögon, han är ju bokstavligen skelett. Är du elak eller? Skelett har också liv. Hallå, jag försökte mäta här. Nu är du mätt, grabb. Tack. Okej, har du tänkt på att det är ett helt levande skelett inuti dig? Han bara lever där inne, liksom. Gör sina skelettiga mids. Liksom. Så det är inte en hon som lever där inne? Nej, det... Nej, det är en han inuti mig. Ja, exakt. Han är det starkaste jag har. Han är det finaste jag har. Min skärm är 237 ögon stor. Ja, det är någon som verkligen har kollat in det. Ett öga, två öga, tre öga. Hur många ögon har ni? Kia, det går inte att gå här. Men jag är ju blind. Jag tror det går inte att gå. Nej, men... Reese fixade problemet. Det känns som det är lite av en grej att Reese fixar alla dina problem. Okay. Tack. Jag är ju typ... Nu går det inte att gå här längre. Jag är ju blind. Det låter som ett problem för den personen som ska mäta saker. Vad? Jävlar, det gick. Jag bara liksom hoppade under och slog till över huvudet som i Mario vet och så krossades det igen. Det kommer bli en jävligt cool timelapse i alla fall. När man åker ner alltså. Liksom all form av terräng man åker igenom. Whoops, jag har inte åkt, eller jag har inte timelapsat någonting. Nej, men jag kan timelapsa streamen. Ja, det kommer bli en cool stream. Jag tänkte mer bara åka, för man åker på vissa ställen åker man på träden, vissa rakt igenom och rakt igenom isskulpturer och fram till såna här områden typ. Säger du det? Redan vägen är bättre än kurvan liksom. Ja. Redan vägen är bättre än Eraton. Någon skrev, visste du att en människa har tillräckligt mycket skelett i sig? Eller tillräckligt mycket ben i kroppen för att göra ett skelett? Det är fan så här realization feels liksom. Det är TikTok feels. TikTok feels? Jag chippar mig med mitt inre skelett. Åh, nej.
Jag känner mitt skelett varje dag. Om man är tillsammans med sitt egna skelett, vad... Då kanske man slipper vara singel, wow. Det är det mest sorgligaste jag någonsin hört. Om man är tillsammans med sitt egna skelett så slipper man vara singel. Ska du hugga allt framför Marcus? Nästan. Någon har inte huggt själva grunden här. Men. Gris! Hugg! Fortsätt hugg! Han stal min hugg. Marcus, kolla ner här. Oh my god. Jag vill se. Jag lade en feg, kan du hugga den där? Trillade ner eller? Okej. Jag tog inte upp den. Med högnen. Och så måste jag gå längs precis som jag kan. Det här är fan farligt. Vad djupt ner. Jag menar vad långt ner, inte vad djupt ner. Men saksam. Jag såg en 10 år gammal kossa där nere. Eller eww! Jag kan inte så vara så gammal för det här är ny terräng. Hur länge levde kossor i verkligheten? Det var väl... Vad är det, typ 16 år? 12 år kanske? Nej. Ja, det fanns sant. Det är antingen 16 eller 12, det finns ingen. Men jag tror att de brukar typ... slaktas vid typ 1,5 år eller något. Men jag har snackat om medellängd, jag menar hur länge de kan leva. Ja, förmodligen typ. Lika gammal som en hund. Någon ska ju faktiskt... Tänk ifall någon kan bli 30. Ja. De är ändå stora. Ju större man blir, ju äldre blir man liksom. Va? Det vet man med sköldpaddor. Alltså det, innan vi sökte upp det där förra gången så är det bokstavligen en sak jag aldrig tänkt. Hur gammal en kossa kan bli. Alltså jag hade gissat på säkert 40 år eller någonting. Alltså, tror jag. För jag tänker mig, precis som du, att det är ett jäkla stort djur. Så det borde kunna leva länge, är så min tanke var. Men även typ en häst och sånt lever inte så länge så jag tänkte heller. Jag har också tänkt mig typ 40 någonstans på en häst också. Kosse lever cirka 20-25 år. Ja, jag googlar nyss på och det står 20-25 år. Då lever de upp till så långt det är till min ö i... Ja, med ett K efter. Det var en lång väg för att komma dit, men det gick. Kossor lever lika länge som vägen där till min ö K. K står vid kossa. Nej, står i K så för fär. En hel ko kan gå hela vägen till din stad tills den dör. Den kan gå ett block. Eller nej, den kan gå 1000 block per år. Så kommer den till min stad. Vilken bra fakta. Jag känner att det här var verkligen någonting som var tvungen att ta sig. Men hur många block per dag blir det? Per dag? Typ 3. Ja. Ja, det blir 3. 2,7. Det är för bergaste berg det här. Det här berget var hur jävla stort som det. Kan du ta de här och slänga ut dem där bak? För att det är helt mörkt här. Varför slänger inte fram dem där fram? Kommer det bli kriminell? Ja, det kommer det efter vi är klara med att lägga ut de här murstensplattorna jag har inventerat just nu. Oj, vad menar jag visst? Nej, jag skämt.
Eller gjorde jag? Jag tror det. Elva. Du, Reese, vi testade Fusion idag och laddade in saker från hårddisken och det fungerar skitbra. Så det är ännu mer nice än vad jag tänkte mig. Så klipp från extra kanalen från och med söndag kommer bli nice. I alla fall början och slutet. Fusion. Alltså det är mycket lättare att spara eller Fusion Transitions än vad jag trodde. Och ja, allting är nice. Då vill jag köpa bättre på alla sätt. Bokstavligen alla sätt. Alltså jag har hittat lösningar som är bättre till typ alla sätt jag använder Premiere på. Så jag kommer lugnt byta det och spara 5000 kronor om året på grund av det. Du måste väl ändå ha Photoshop? Ja, Photoshop behövs, men det är då jag sparar 5000. Annars hade jag sparat 7200. Så. Så om jag kan hitta en substitut för Photoshop också, då hade det varit nice. Det är bara GIMP. Problemet är att GIMP har verkligen inte alla funktioner jag använder. I alla fall inte på ett lätt sätt. Alltså bara göra en stroke tar 1000 år i det programmet. What the fuck, det är en grotta fast inte liv. Oh jävlar, aha. Weird. Använder du gratisversionen sen? Alltså. Jag vill kolla hur långt det här är. Gratis, alltså typ enda skillnaden med Pro-versionen är typ att du kan rendera ut i 8K istället för 4K. Så det behövs definitivt inte Pro-versionen alls. Jag har ingen anledning att köpa Pro-versionen just nu. Annars hade jag köpt den direkt, för den är 1000 ju billigare än vad Premiere också är. Det är 3000 kronor en gång istället för 7000 om året. Så jag hade lugnt kunnat köpa det, men jag har inte sett någon anledning till att göra det. Hur länge sedan var jag använde GIMP senast? Det var väldigt länge sedan, men jag har sett andra använda det och så har jag frågat hur gör man en outline, och så har de varit tvungna att lägga på den permanent. Alltså rasteriserat. Och så har jag bara... alltså det kan hända definitivt att det är bara... alltså jag frågar folk som inte sitter och försöker plugga in GIMP så mycket och bara använder det för... Jag vet att Josef använder GIMP. Alltså Glosan. Använder han det alltså mycket, eller är det liksom... Jag tror han använder det till alla sina YouTube-tumnaglar och såna grejer. Jag tror det är hans liksom go-to editor av bilder. Ja, nej, jag menar inte bara en linje. Okay. Det hade varit ganska shit ifall det var ett fotoredigeringsprogram där du inte kunde rita en linje. En stroke som, alltså en outline som inte bara sätter sig direkt rasteriserad. Ja, exakt. Man ska kunna dynamiskt ändra den typ. Ja, eller överhuvudtaget bara kunna se en preview av den, I guess, hade typ direkt. Men så vitt jag vet så är det liksom att du öppnar en ruta typ. Du måste typ markera objektet du vill göra, gör typ en feather och markera eller lägga dit en stroke, och sen är det bara klicka OK och hoppas att det kommer rätt. Och blir det dåligt så måste du ta bort den med Ctrl-Z och lägga dit den igen och hålla på. Jag läste en kommentar där jag skrattar. Och det finns massa saker i Photoshop också som är jättegammalmodigt, så det känns precis samma sak där, att det förmodligen, alltså Premiere är så jävla gammalmodigt. Att DaVinci är bara ett nyare tänk typ. Men det känns som att det finns förmodligen ett nyare tänk av Photoshop också. Det är bara att jag inte hittat den. Jag lever på Paint. Du Marcus, jag behöver lite dating tips. Kan du inte ge mig en bra pick-up line? Okej. Okay. Tjena Marcus Nyman. Fungerar every time. Vad egoistiskt. Du är inte optimerad, Marcus. Du är bättre optimal. Det roliga är att jag hade kunnat göra tumnaglar egentligen i Fusion. Men fan vad jobbigt att vara upp när det var igen. Däremot, jag har sett att GameMaker har fått uppdatering om att man kan lägga dit filter.
Och de filtrerna är väldigt lika filtrerna i typ Photoshop. Det är så outlines och sånt. Så jag hade egentligen kunnat skapa ett eget program där du kan slänga dit outlines. Använda shaders för brightness and contrast och allt det där. För det, jag planerar att göra det en gång. Det var bara att shaders var lite för avancerade för mig. Men nu om jag kan använda filter så... Fan. Tycker det är perfekt. Det måste finnas någon som kan klippa ihop alla kända Marcus Nyman-videor. Jag klipper från alla videor. Och lägger dem alla i en lång video. Man kör ett AI-program som bara letar efter det här. Nej. Yeah. Nej, fan. Tack. Fan. En ragningsreplik jag tycker funkar är fuck you. Den fungerar bra. Det är så här, då 100% av alla brudar. Då springer de bara direkt därifrån, men man vet ju att de springer liksom bara för att de kan inte hantera sig själva ens liksom. Ja. Det blir liksom bara det blir för bra. Ja. Ryt huggberg där. Nej, du. Du. Jag hugger från andra hållet om du hugger där. Men Ryt, jag kommer ha en Marcus efter mig som klagar. Ja, varför tror du jag väljer på andra sidan? Nu är det slut. Ha, är det kriminellt? Okay. Japp, yep. Eller ni kan få bygga lite för att jag behöver faktiskt gå på toa. Men sen är det kul. Men Marcus kan jag kommer säga. Så jag kan tömma mig. Jag vill tömma mig. Kom här, Kia. Varför lägger du den där bak? Jag når inte. Du får komma hit. Du får den personaliserad. Ja, men jag tror mig. Okej, men jag har säkert allting ni behöver där. Så. Skitbra, då går jag på toa. Jag behöver också gå på toa sen, men det gör jag sen. Sånt kan jag... vad gör man nu när man är ensam med chatten? Jag vet exakt. Säg. Berätta, visa dig. Gör du? Du kan inte skriva en sån skylt. Marcus går ju bli sur. Riktigt sur. Marcus i chatten, göm det. Göm. Oh. Oj. Du förstår väl att du kommer bli bannad av det du nyss gjorde. Kanonkul! Eller nej. Åh nej. Jag är ute! Jag har alltid önskat mig en ban. Det är liksom... drömmen i livet man har.
Marcus skrev att han hoppas att vi inte gör något dumt. Vad ska vi göra? Något dumt? Jag skulle aldrig göra något dumt. Nej. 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 Aldrig! Tralalala! Lalala! Ah. Jag är full. Oj. Medan jag gör nytta så... Eller jag menar... Jag gör onytta, du gör nytta. Eller jag menar... Exakt. Va? Nej! Kanonkul. Kanonkul, kanonkul. Kanonkul. Kul, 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 kanon. Kanon och sen kul. Ja, hela chatten kan skriva kanonkul. Skriv kanonkul. Hela chatten till Marcus kommer tillbaka. Han ska komma tillbaka till kanonkul. Det är bra, chatten. Fortsätt. Få Marcus och hoppas att han aldrig hade kul. Försök inte att komma på random grejer att säga just nu. Bra på att säga saker. Är du klar med din grävning? Jag åkte gräva ett block för djupt. Men jag är nöjd. Jag börjar på min placering. Jag ser som om vi gjort något vettigt. Jag tror att kylken som jag behöver komma åt inte går att komma åt. Hur? Den kan ha blivit avblockerad, om man säger så. Vi alla hatar avblockering. Shit, vad ni skriver så att ni kan chilla lite. Det är, ni behöver inte spamma så hårt. Bara spamma lite lätt. Va? Frisar du Kia? Nej. Jo. Ja, okej. Det var mer än vad jag visste. Alla fel ris gjort. Jag kan göra så här. Eller alla fel jag gjort är ris fel. Det finns ingen tid att chilla. Åh nej. Varför? Alla i chatten ska skriva detta som jag skickar i chatten just nu. För att Marcus är på toa och han förtjänar att veta att han är på toa. Skicka detta i chatten. Heja er! Heja! Wow! Yeah! Skicka det i chatten, det jag skrev i chatten. Wow! Ni är bäst! Heja er! Woo! Ni på extra kanal vet inte vad jag pratar om just nu, men chatten har jättekul just nu. Woo! Woo! När striven inte är här så får man göra sånt där. Vad ska jag göra? Du fick 2 minuter för dig själv. Vad har du gjort? Ingenting. Jag hade skrivit kronkul. Ja.
Ris, har du en säng? Nej. Det har jag heller. Jag ser att Marcus har en säng på sig. Ja, den här sängen vill man komma åt. Heja chatten! Ni är bäst! Jag såg en kul kommentar. Jag kan inte säga vad personen skrev. Men ni som såg såg. I'm back! Hej! Hej. Hej. Är detta kanonkul tycker ni eller? Ja. Tycker ni att detta är kanonkul? Jag såg att det var någon som skrev kanonkul men autocorrect hade gjort det någonting annat. Jag skrattar ihjäl. Så mitt mellan allas kanonkul så kom det här. Jag lovar att den personen såg säkert att jag gjorde fel och bara hoppas att jag blir bannad, hoppas att jag blir bannad. Ja jävlar, vägen fortsätter efter. Vad man ska säga när mina arbetare som fraktar det här tåget åker rakt in i en vägg. Det blir kanonkul. Kanonkrasch. Okej, ska vi ta oss kriminell? Ja! Hej då! Hej då! Hej då!